och välkomna hem till mig och programmet Just nu i Vasastan. Det här är ett program som vi kommer sända under 10 veckor som finns både som en podcast och som en webb-tv-show. Så det är liksom ett experiment, det första av sitt slag, en så kallad poddshow. Vi träffar dolda makthavare och helt enkelt pratar om det stora och det lilla i livet. Det ska bränna brett och det ska sticka djupt. Jag vill också passa på att tacka vår huvudsponsor Militus Medicals. Alltså hudvård utvald av hudläkare. Så gå in på deras sajt militusmedicals.se. Där finns det ett väldigt trevligt utbud av olika produkter. Och vi har också förmånen att kunna tävla ut några av de här fina produkterna. Så följ med oss till slutet av programmet så kommer ni få veta mera. Idag är jag helt nipprig och nervös känner jag. Men först ska jag ta och presentera vår panel. Välkommen hit Malin Gramer. Tackar, tackar. Hej. Du, jag måste fråga en fråga som jag ställde tidigare. Men vad är det konstigaste du har varit med om i en inspelningssituation? Ja, det händer så mycket konstigt efteråt och under tiden, sånt som man aldrig liksom får se. En konstig grej som hände, det var faktiskt när vi träffade en deltagare som typ gick upp och somnade. Som vi typ inte så här fick liv i. Jag bara, jaha, vad gör vi nu? Och så, ja, men alltså, det var väldigt, väldigt konstigt. Och hur är stämningen i rummet efter inspelningen är klar liksom? Ja, men ofta så tackar vi för oss och vi har ju ofta bråttom. Alltså vi jobbar ju, det är långa dagar och vi kanske har någon ava att spela in och något slut och lite sådana grejer. Men sen har det också hänt, och det här är också så här grejer som man inte riktigt utomlands, att folk så erbjuder typ hash brownies eller så att vi ska röka på med dem och sådär. Då får man ju bara så här, tack, var ju snällt, men nej tack. Typ. Ja. Sånt har hänt. Spännande. Det vill jag veta jättemycket mer om. Det kanske kommer senare. Andreas Edlund. Ja. Edis. Adde. Mm. Brukar det mest vara, va? Du jobbar med aktiehandel. Ja. Mm. Du vill inte prata så mycket om. Nej. Men du kan ju säga att du kan ju säga vad du gör där. Nej, men det är Spela viktig. Du är trader. Ja, det kan man säga. Vilken smågodiskombination tycker du är godast? Jag vet inte. Lakris. Salt och vanlig lakris ihop. Oj, spännande. väldigt spännande. Väldigt spännande. Ska jag prova. Mm. Välkommen hit dagens gäst, Mårten Palme. Tack. Jag är lite nervös måste jag erkänna. Oj. Jag brukar inte vara det, men idag är det. Blev du nervös nu för att Anita var nervös? Nej. Lite faktiskt. Mårten, du är 50 år och småbarnsfar till lilla Arthur. 15 månader. Ja. Hur är det? Men det är jättekul. Fullt ös. Ja, det är det verkligen. Tycker du om fullt ös? Du känns ganska lugn. Ja, det är lite jobbigt på morgonen kanske. Och med de här, att man inte får sova i sammanhållet. Så här. Nu måste jag fråga, eftersom jag också har småbarn. Ja. Vem är det, hur ser strukturen ut på morgonen? Vi har ju en uppdelning till Kalle som går upp först. Ja. Hur är det? Med henne, ja. Mm. Hur är det hos... Det är synd att Kalle kan få komma och bo och så. Hur är det hos er? Vi har ingen strikt uppdelning. Vi tar varannan... Det är lite på volley, eller? Ja, lite, dels det, men dels så har vi överenskommelser. Mm. Den som lämnar får gå upp. Smart. Men det är väl det som är jobbigt, tycker jag. Men annars är det också väldigt kul. Har ni fler barn? Ja, jag har 3 som tidigare. Okay. Och, hur är det att börja om på ny kula nu då? Det är ju positivt liksom, till största delen. Men sen är det klart att det är lite jobbigt också. Men du berättade att du var pappaledig. Ja, jag var pappaledig i 6 månader. Och, vilka månader var det för oss? Det var inte höjda månader kan jag säga. Det var oktober till mars. Annars brukar det vara klassiskt att papporna tar över sommaren och gärna när det är VM eller EM eller något sånt där. Men du fick hund. Och hur gammal var han då? Han mellan 6 månader och 1 år. Mm. Du är ju liksom professor i nationalekonomi. Men kan du berätta vad det exakt innebär? Jag är på Stockholms universitet och jag forskar. Själv då, och sen så handleder jag andra och sen så undervisar. Och vad forskar man i? Eller forskar du i? Jag forskar om
För första empirisk nationalekonomi som alltså använder data och så här, skattar samband och så här ekonomi. Till skillnad från teoretiskt då, som bara där de bara när man bara skriver om hypotetiska modeller och så. Så du ser att ja. Det du forskar i faktiskt ger effekt eller ja, kan ja, men, få ut alltså, resultatet av ja, någonting? Man kan säga ja, precis. Så din... Man kan säga någonting om verkligheten. Liksom. Ja, det kan ju i och för sig om teoretiska också. Men det här är kopplat till data, verkliga data i ekonomin. Så det är användbart för andra det du forskar? Ja, absolut. Det tycker jag. Och vilka använder den informationen du tar fram? Alltså jag skriver ju för mest för internationella tidskrifter. Mm. Och så att i första hand så är det ju andra forskare kan man säga. Och i andra hand liksom studenter på universitet. Mm. Så att man försöker utveckla liksom nationalekonomiämnet och som man undervisar då på universitetet. Sen så gör jag mig också lite så där lite mer populärvetenskapliga alltså, policyfrågor skriver om. Just nu håller jag på att skriva en bok om sjukförsäkring och förtidspensionssystem så här, för SNS, Studieförbundet Näringsliv och Samhälle. Får jag fråga, det är väldigt populärt med såna här böcker nu som tar ekonomiska ämnen, nationalekonomi och bryter ner dem på, och gör dem mera förklarande mera i en lättare kontext på något sätt. Finns pocketutgåvor, ofta engelska. Freakonomics också. Ja, precis. Ja. Exakt. Tycker du det är roligt? Är det spännande att läsa sånt? Ja, jag tycker ja, absolut. Tycker jag. Ja. Verkligen. Det är inte bara så att du vänder bara sidor och fnyser? Nej, absolut. Ja. Nej, men den, alltså, det finns ju bra och dåliga. Men den ja. Var ju rolig tycker jag. Freakonomics är ju fantastiskt. Det ja, är ju faktiskt ett boktips till ja, alla som inte har läst den. Ja, få har ju liksom samma möjlighet att vara så folkkär som dig. Men ändå har du liksom valt att vara bakom. Får man fråga varför? Nej, men alltså jag har inte valt... det är inte något aktivt. Så här, att jag, men jag har inte... Alltså jag är ju inte... Kanske alltid ställt upp på alla intervjuer. Men jag har ju ställt upp intervjuer. Så att, och bland annat det här. Fina, som vi är jätteglada för. Showen som ja, just, så ställer jag naturligtvis upp. Men är det betungande eller kan det vara betungande att vara liksom son eller barn till en utav så här våran största liksom samtidspersonligheter, kan man säga? Historisk person. Ja. Det är klart att alltså under vissa delar av mitt liv kan jag tycka så har det varit mera betungande än andra kan jag tycka. Vilka delar? Nej, men det är, alltså i skolan och så där var ju... Vad var det som kunde hända där? Nej, men det var ju, alltså vissa var ju liksom... Alltså att de hade liksom en förutfattad mening om en... Mm. När man kommer i nya situationer och så där, det kan vara tråkigt, tycker jag. Men har det varit någon fördel då? Alltså utomlands kan jag tycka att det är mera odelat positivt för att de känner igen mitt namn och så här. Och så har de ofta någon historia och jag var i Italien nyligen fick jag checka in på hotell och så fick jag bjöd dem på champagne. Nej. Jag måste fråga så här, har du aldrig liksom haft liksom politiska ambitioner? För jag tänker om du hade gett in i politiken, tror du att du hade fått partiets stöd för att bli statsminister? Alltså jag tänkte ju det länge, men så såg jag först George W. Bush och sen så Kim Jong-il. Då tycker jag att det fick det räcka. Men har du någonsin liksom varit sugen på att ta det klivet? För du rör dig ändå lite i de miljöerna. Nej, alltså det är inte övervägt. Alltså inte liksom övervägt att göra någon politisk karriär. Det gör jag faktiskt inte. Men å andra sidan är jag intresserad av samhällsfrågor och så här. Och mitt yrke som jag har nu, det är samhällsvetenskap liksom. Det anknyter ju, tycker jag, till politik och policy och så. Men har du kommit, vad skulle säga, har du fått förfrågningar? Har det varit liksom så här att de så här, kom igen nu? Jo, men jag har fått förfrågningar om så här... Ja, det vore naturligt. Lite politiska, ja. Men jag fick, för länge sedan kom jag ihåg att jag fick frågan om jag ville bli så här politisk sakkunnig och så här. Mm. Men... Inget som lockar? Nej, det gjorde inte. Pratades det mycket politik i hemmet? Det gjorde det verkligen. Det måste jag säga. Det var ofrånkomligt. Ja, det var.
Ja, det tror jag. Mm. Men var ni... Eller det var väldigt konstigt att inte prata. Ja. Tror jag, kanske. Alla kockar tar ju inte med sina jobb hem. Nej, men ett sånt jobb är faktiskt. Det vore ju väldigt konstigt om man inte pratar om, tror jag. Man har fått en bild av att ni var ganska kulturintresserade också. Stämmer det? Ja, ganska. Ja, det kan man också. Men lyssnades det på mycket liksom, musik i hemmet? Eller vad var det som samlade familjen? Liksom? Vi lyssnade nog inte på samma musik, tror jag inte. Vad lyssnade du på? Jag lyssnade ju mer på... Det var ju en klar generationsgräns, liksom, mina föräldrar. Min pappa lyssnade på jazz och så här, klassisk musik. Jag lyssnade aldrig på jazz. Väldigt sällan klassisk musik. Alltid på pop. Ja, du var pop, liksom, popkille. Pop, även liksom allt. Ja, absolut. Ja, men det är en generationsfråga. Mm. Det var i min generation var en skarp generationsgräns mellan föräldrarnas och barnens musiksmak. Mm. Jag vet inte hur det var för dig. Jo, verkligen. Jag kan inte relatera till om jag ska välja Tommy Steele eller Elvis. Jag har stått i det men jag vet att du är jävligt bra i besserwisser. Du och jag spelar ju samma lag en gång. Ja, det är sjukt bra, kan jag rekommendera. Det är kompislag. Man vinner allt. Så jag tänkte att jag skulle utmana dig lite besserwisser här. Så du kommer få tävla mot... Jag ska inte kolla på kortet. Har du tjuvkikat? Nej, jag har inte gjort det. Du ville? Jag var nära. Ja. Jag vill ju... Ja. Det är motstånd nu. Exakt. Mm. Så jag tänkte att jag ska utmana dig. Wow. Ska du utmana? Nej, eller inte jag. Jag vet ju svaren. Ni får ju tävla. Ska vi se om det blir total utklassning här. Nu kör vi, tycker jag. Ja, då ska vi låta Mårten. Alltså, den som, vi kanske ska förklara hur det går till bara. Den som kan svaret först, eller tror sig kan svaret först, den ropar sitt namn. Alrighty. Om den då har fel så går den över till nästa. Mm. Men om man bara ropar sitt namn i ren panik. För att säga att man vill gardera sig lite grann. Man får ingen minus då. Nej, du kommer bara se dum ut. Ja, bra. Det är tillräckligt skamfullt. Mm. Vad heter den europeiska rymdorganisation som grundades 1975 och har sitt säte i Paris? Mårten. Snabbt. Ja, Mårten. Jag tror att det är ESA. Helt rätt. European Space Agency. Och nästa fråga. Vilken politiker har avgått två gånger? Som justitieminister 2000 och som utrikesminister 2006. Andreas. Laila Freivalds. Rätt, Andreas. Hon som stängde dörren. Bra. Vilken är den längsta floden i England? I England? Andreas. Themsen. Rätt! Nej, jag satt och tänkte det som att nej, det är för enkelt. Grattis! Var det bara tre? Edis, var man det då? Vi skulle ju inte vinna. Jo, precis. Jag sa här lite på profil, men du bara kör över. Mårten, jag tror du fejkade och var liksom självvald passiv. Men om vi ska nu komma in på en punkt som har liksom, som jag tror hela svenska folket känner till, som är tydlig och har förändrat i alla fall vår samtidshistoria. Men hur påverkar det ditt liv i den stunden där du var där och då? Jo, det är klart att det påverkar det ganska mycket. Men, och jag har tänkt på det naturligtvis himla mycket också själv. Jag tycker det är otroligt svårt att liksom veta med säkerhet. För att man lever ju bara ett liv och inte två parallella liv. Där man skulle kunna jämföra skillnaden mellan... Som i den här filmen Sliding Doors. Ja, just det. Så det är jättesvårt att säga, tycker jag, hur det har påverkat mig som person. Men det är klart att det har påverkat mig. Mm. Men hur, om vi kan backa bandet och gå tillbaka lite till själva mognaden, hur gammal var du? Mm, 24. 24. Och du var på bio? Ja, just det. Hur såg din kväll ut? Vad hände efter bio? Jag bodde på Diärsgatan. Och då kom jag ihåg att... Och då hade jag och min dåvarande flickvän, vi hade bestämt att vi skulle gå på bio. Och så kom jag hem så efter jobbet och tog en joggingtur. Och så efter jag kommit hem där så ringde min pappa. Och då... De hade inte bestämt vad de skulle göra. Men de hade pratat om att gå på bio. Och då berättade jag om att vi skulle gå på den här. Och hade bokat biljetter. Och
då sa han att de kanske skulle gå på samma, men det var inget så bestämt. Och sen så gick vi på bion och vi skildes åt och gick då på, så jag och min flickvän gick hem från den här biografen Grand och till henne, som hon bodde här precis bakom här egentligen. Så ni gick åt andra hållet helt enkelt? Ja, just det, precis, just det. Mot Odenplan och de gick ner mot Hötorget? Ja, just det, gamla som. Ja. Och vad hände? Hörde ni skotten eller vad? Nej, nej. Gjorde inte. När fick du samtalet? När, vad hände? När vi hade kommit hem till henne. Efter ett tag från sjukhuset. Mm. Men då visste vi inte heller om han var, hur illa det var. Så vi gav oss snabbt till sjukhuset. Det gick ju en tv-serie kring jul eller vad det var. Som GV hade gjort. Bara, du behöver inte svara på det om du vill. Men alltså, tyckte du den var bra? Tyckte du den var kul att se? Alltså jag, tyvärr så såg jag inte den. Nej. Jag såg bara första avsnittet, men jag tyckte nog, alltså den handlade ju, det var ju så. The fiction. Det var så väldigt fiction. Ja, att, ja precis. Jag tyckte nog att den var ganska rolig att se, men jag kände mig inte särskilt berörd av den, kan jag säga. Du kunde inte relatera till känslor? Nej, det var inget som, nej det var ju liksom inte något som brände till sådär på det sättet, tycker inte jag. Men hur har det känts när jag tänker med hela utredningen och allting, att man liksom aldrig riktigt har, känns det som att det har fått en form av avslut eller är det någonting som har avslutats för dig? På? Ja, precis. Ja, det är det nog faktiskt, tycker jag. Alltså utredningen är klart att man har varit genom åren arg och frustrerad över att det har varit så många missgrepp och sådär. Men jag kan också säga att vissa delar har ju varit liksom ganska bra. Delar av utredningen var ganska bra och för min del så tycker jag att, alltså jag är övertygad om att Christer Pettersson var den skyldige så att säga. Och jag tyckte nog att för min del så när han dömdes ju efter den här rättegången i tingsrätten så kände jag mig ganska säker på hur det hade gått till. Och liksom polisutredningen de har ju lagt fram liksom en helt plausibel historia som inte går att liksom falsifiera på någon punkt. Liksom. Så att jag tycker nog att för min del så känns det. Men till syvende och sist så är det ju på något sätt, du kanske har fått en lösning, det är din far trots allt. Så för dig så har du fått ett avslut på det liksom. Det kanske, ja absolut. Det måste ju vara den så. Absolut. Men kan det kännas jobbigt också så här i efterhand att jag tänker att din mamma blir ganska misskrediterad där runt hela vittnes... Alltså, ja, det kan inte det vara otroligt frustrerande när hon verkligen har sett? Jo, fast det är två delar av det liksom, det här juridiska, alltså dels ju sanningen så att säga och där då känner jag mig liksom övertygad på hur, om hans skuld och så vidare. Sen den andra delen är ju juridiska, liksom rena straffet och så där. Det skulle man ju då kunna tänka sig att man hade liksom ett hämndmotiv, att man blev straffad den som... Det tycker jag faktiskt inte att jag har känt, utan att en sån person liksom straffar sig själv på något sätt. Har du träffat Christer Pettersson? Ja, inte annat än vid rättegången och den här vittneskonfrontationen. Jag såg honom på gatan också faktiskt. Nu tycker jag du ska vissla med näsan. Hur visslar man med näsan? Jag kunde det. Jag sa att det var min dolda talang. Ja. Men jag hoppas att jag kan det. Jag har inte provat på så många år. Men vi får se hur det går helt enkelt. Vänta. Det är väldigt, väldigt diffust. Ja, det är kanske måste ta en repris för det här. Slow-mo, så får vi dra på ljudet där, känner jag. Hörs dig. Du får inte skratta. Jag hörde någonting. Gör igen. Nej, vi stryker det. Låt morgon känna dig usel. Får vi höra ett försök till? Nej, det kommer inte gå till. Nu kommer...
kommer vi till nästa punkt i programmet efter den här rafflande näsvisslingen. Just nu i Stockholm kan man kalla det för. Stockholm representerar väl hela Sveriges små mikrotrender och vi gör det i ett väldigt insnöat perspektiv så vi går på stadsdelarna direkt. Jag tänkte att Andrea skulle börja med frågan. Vad händer just nu i Vasastan? Jag tänkte skifta lite till mer Sverigeperspektiv och passa på nu när vi har Mårten här också. Bra. Det är för att din familj har ju varit väldigt förknippad med Gotland. Ja. Och Fårö i synnerhet. Ja, just det. Förut i perioden liksom. Och sen så känns det som att det har så här fasats ut lite grann. Ni är inte lika det är inte lika mycket Palme och Gotland längre. Där kom ju andra på vägen, Lasse Åberg. Bergman Fårö. Ja, men han var ju kanske den första kanske. Jag vet inte riktigt. Ja. Men Lasse Åberg mutade ju in ett område på 80-talet kanske, måla Musse Pigg. Där nere på södra Gotland. Och sen så nu är det ju din mans brorsa som håller på. Jag minns Åger, Alex Schulman. Ja. Just det, som håller på och gör... Så han är väl Lasse Åger? Han har tagit Gotlandflaggan, ja, precis. Ja. Vill du ta tillbaks den? Gotlandflaggan? Nej, jag överlåter den med varm. Gör du det? Ja. Du tänker inte du göra aspirerar inte på nej, att nej, vara... Nej. Men ni är fortfarande där och sådär? På ja, fast inte. Det är för min del inte lika mycket tyvärr, men jag ska vara 2 veckor nu, snart. Malin, vad händer just nu på Södermalm? Ja, då ska jag berätta för dig att det har ju tidigare varit, vi har haft ett begrepp, ett uttryck som har hetat knivsöder. Mm. Och det känns ju ganska... Det är liksom allmänt känt i Sverige. Ja, jag tror det. Och det har varit ganska, jag tycker att det är ganska ute att säga så. Men det jag vill säga är lite grann så här... Det här har flyttats lite nu. Hornstull som det var tidigare har ju blivit väldigt hippt och också väldigt dyrt och är så här lite fashion. Det är fräckast istället. Ja, men typ. Så då undrar jag, var är nu det knivigaste på Söder? För folk går ju fortfarande runt och säger att Hornstull är knivsöder. Ja, men precis. Men de är helt fel. Ja, men de är way fel. Out. Ja. Jag hörde några som när jag var på stan som passerade förbi och sa så här, och skojade och sa att ska vi dra till Humlan och nej, de skojade ju inte ens. Det var det som var grejen. De sa det som att så här, ska vi dra till Humlan och röka på? Ungefär som att så här, det är väl det man gör i Stockholm när man är här. Om man vill röka gräs, då går man till Humlegården. Men om, och det var ju ett tag sedan. Det var ju ett tag sedan, så det är lite daterade... Mm. Liksom. Men vad är det nya knivsöder nu då, hörni, undrar jag? Jag tror att det är... Jag bodde förut vid Fatbursparken. Mm. Och där var det väldigt mycket... Rai. Ja, det var mycket brott. Vad hände? Såg du någonting någon gång? Ja, en gång blev jag till och med vittne till ett brott och kallad domstol faktiskt. Nej! Och det var nämligen en kille, det började med ett äktenskapsgräl. Det var en kille som bråkade med sin flickvän. Och sen så skulle det vara en tredje part som skulle blandas i och då började den här killen jaga den här andra med en hammare. Nej! Och runt. Och så till slut... Varför har man en hammare med sig ut i parken? Ja, det, precis. Och till slut så kom man i kapp honom och uppstod i bråk och... Hämndgemänga. Och då ringde jag polisen och då kom polisen väldigt snabbt faktiskt. Men då enades de där tre och till och med flickvännen, hon monade för att skrämma iväg polisen. Va? Fick du stå i en rättegångssal och säga exakt det här? Alltså, så blev jag kallad till rättegång. Men tyvärr var jag bortrest då. Så jag bara, du slapp? Ja, jag slapp. Herregud, det är på Söder händer. Nu har vi kommit fram till punkten veckans dilemma. Vi har lite olika dilemman, stora eller små. Det är helt beroende på dilemmats karaktär. Jag tänker att Mårten kanske börjar. Ja, jag har tänkt på ett dilemma. Alltså, ofta är det så, om man går på restaurang med olika sällskap och sen så splittar man notan och betalar lika mycket. Och sen efter så ser man att frågar ofta någon om de får ta kvittot. Det tycker jag är det okej? Okay? Alltså det drabbar ju ingen, men man blir lite irriterad. För att någon sen ska dra av. Ja, eller dra av. Eller får det är någon som får en billigare middag. Ja, det är någon som kan tjäna på det här. Ja, men jag förlorar ingenting, men det känns ändå lite. Ja, är det okej? Okay? Jag vet inte. Alltså, jag vågar inte uttala mig efter hela bonuskortsdräpet. Ah, jag tycker man ska faktiskt säga det
redan när man betalar, är det okej att jag tar kvittot? Mm. Då kan jag tycka att man kan, då känns det mer legitimt, inte efteråt. Mm. Eller dröja sig kvar sist. Och smita in och sen bara säga, jag ska inte ha mitt paraply. Ja, just det. Och snora. Nej. Det är ögat inte ser grått. Nej, jag men jag tror att det är okej. Jag tycker att det är okej. Men det är ju precis som du säger. Det kanske är fler då som sitter. Om det är då egna företagare. Så kanske det är fyra där som sitter och kanske alla egentligen vill ha kvittot. Och så är det någon som bara säger, men då tar jag kvittot. Ja, det blir sådär, det. Ja. Vi klunsar om det. Ja, det är ju fan smart. Ja, bra tycker jag. Det var bra dilemma. Lyft upp det på ytan. Tycker jag. Klunsa om kvittot helt enkelt. Malin? Jo, jag har inget eget dilemma faktiskt just nu. Men däremot så är det väldigt många kompisar som pratar mycket om grannfejder. Mm. Och det är, alltså, de här kan ju ta sig i sådana proportioner så att det är ju ingen hejd. Till exempel så vet jag ett par som bor, de bor också på Söder. De har de bor i lägenhet och båda två spelar musik. Och deras granne är lite äldre, en dam. Jag vet inte hur gammal hon är, men hon är typisk surkärringdam. Liksom. Som, så fort de rör sig i lägenheten, så du vet, hon sitter typ och väntar på att de ska komma hem. Och så fort de öppnar dörren, så hon så här typ med en sån här... Kvast. Kvast, ja, men vet. Tre gånger i marken för att liksom så här visa uttryckligen att jag tycker inte det är okej att ni nu har kommit hem och börjat andas. Old school. Ja. Det är svartvit film. Ja, men lite grann. Ja, precis. Året var 1929 och det gick ut med sina hjul. Ja. Men också så, vad heter det, spelar de två i band, båda de här som bor där. Och så fort då vet de börjar spela så är kvasten fram. Men nu har det också gått så långt att det börjar så här komma en personangrepp. Inte bara så här, jag gillar inte att ni spelar musik, utan också, ni är dåliga på att spela musik. Ni är riktigt kass, så ni borde inte hålla på med det där. Nej, men alltså, det är väl liksom... ett allmänt problem i stan att så här, även fast man älskar sin lägenhet måste man ju dela livet med väldigt olika människor. Och det är klart att det uppstår konflikter. Ja. Absolut. Och jag vet fan vad man ska göra åt det. Man får bara liksom... ett evigt och olösligt problem. Ja. Exakt. Jag tror att man bara får försöka vara så här att alla ska tänka att man bara får vara bjussig på den här ställen. Eller så buntar man ihop alla surkärringar i ett och samma hus. Och gud, kan du tänka dig vad som... Ja, det eller så försämrar man hörseln på något sätt på folk i stan. Ja, mitt dilemma är att jag har ett sånt uselt morgonhumör. Alltså du är sur? Jag är värdelöst. Ja, sur är jag. Är det därför du är singel? Nej, jag vet inte. Kan vara det. Men i alla fall, det tar till jobbet ett par, tre koppar kaffe. Sen börjar jag mjukna och sen blir det bra framåt förmiddagen, lunch. Jag är hopplös. Jag har till exempel jag har slutat skicka sms på väg till jobbet och så vidare. För att det ofta blir saker som jag säger, det där kände jag inte riktigt nu. Nej. Lite senare på dagen. Men är det så illa? Men gud, det är som PMS. Ja, men alltså typ som att du vet såhär fyllesmäss som man liksom ja, lite så. Ja, lite så är det faktiskt. Ja, är det. Men äter du frukost hemma? Eller vad? Nej, det gör jag inte. Nej, det kanske är det det beror på. Ja, börja äta frukost. Vad sa du? Börja äta frukost. En macka. Ja, men jag äter frukost vanligtvis på... Ja, får jag gissa? Senare. Jag äter frukost. Att du är en människa som går upp en kvart innan du ska gå hemifrån? Nej. Nej, hur lång tid är du hemma? Lång tid i förväg. Vad sa du? Gör du det på riktigt? Går upp lång tid i förväg? Nej, jag går upp. Du går upp en kvart innan du ska gå hemifrån. Då är det därför blodsockret är ju keff. Keff, gud, sa jag keff. Du sa keff. Är jag född på 90-talet? Ja, det är därför. Mm. Ja. Du måste ta en liten macka. Jag gör också så här, jag tar alltid en liten macka hemma och sen tar jag second breakfast runt 10. Ja. Hopp. Då börjar vi närma oss vårt slut av det här programmet och jag tänkte att ni skulle få tipsa lite i alla fall vad man borde se och göra. Eller vad det nu är. Malin, vad är ditt tips? Ja, men jag sa ju det att jag var ju på en ansiktsbehandling då med Miletus Medical för ett tag sedan. Och jag vill faktiskt tipsa om att man ska göra någonting för sig själv. För just det så här semestertider så ska man alltid hålla på liksom
man ska träffa folk och man ska ha liksom, har man en partner så ska det passa in semestern där och det ska passa med barnen och med skolan. Och man gör så mycket hela tiden för alla andra tjänster. Också självklart för sig själv. Men jag tycker man ska ta någonting för sig själv. Och det behöver inte vara en ansiktsbehandling man inte vill eller pengar. Men det kanske är en enkel grej som att behöver man ta en sovmorgon tar man det. Vill man äta en lyxig frukost kanske man går och köper några härliga frallor. Eller man kanske äter en lunch som man vill på något ställe. Eller man gör någonting för sig själv. Tycker jag. Det är mitt tips. Ja, mitt tips. Ja. Är det du tänker på? Jag vill att man kanske hoppar över alla nya filmer som görs som är usla. Och istället passar på och ser lite gamla filmer som är bra. Mm. För det har ju stora, mycket har det funnits bättre möjligheter nu att komma över gammal film enkelt? Ja. På så här streaming-varianter till höger och vänster. Det är underbart. Ja. Jag såg Breakfast at Tiffany's för ett tag sedan. Fantastiskt, förlåt. Jag inte sett. Då är vi långt tillbaka. Så. Mm. Ah, ja, men alltså, fantastiskt. Nu får du ge ditt tips, sorry. Nej, men det var i allmänhet. Jag såg Shining för ett tag sedan. Oh, wow. Mm. Jag såg min gamla favoritrulle Working Girl här. Det var också jätteroligt. Mm. Och så se gammal film rostar aldrig. Gud vad underbart allting var den här veckan. Och jag vill tacka vår sponsor Militus Medicals som har gjort det här möjligt. Nu har ni chansen att vinna ett jättefint litet bröllopskit. Värt 2500 kronor i urhärliga produkter. Så tävla på hashtaggen just nu i Vasastan. Jag skulle vilja se era absolut roligaste morgonfrisyr. Roligaste morgonfrisyr vid ett bröllopskit som man kan behålla själv eller ge bort. Glöm inte heller att ni kan mejla oss och ställa frågor och vad det nu är på mejladressen just nu i Vasastan @anitasolman.se. Anita med TH och Solman med SCH. Glöm aldrig det. Tack för den här veckan. Tack. Tack, tack. Tack, tack. Mårten. Bravo!